Jag ska bryta ut så mycket som möjligt. och 14x här då, Hur kan jag skriva det som faktorer? Jag kan skriva det som 2 multiplicerat med 7 gånger x. och 21 kan jag skriva som 3 gånger 7 gånger x gånger x. Och då ser jag gemensamma faktorer 7 här och gemensamma faktorer x. där Så jag kan skriva det här som då 7x. Så jag bryter ut 7x och det som finns kvar då det är en 2 här och så sen plus. Och där är det kvar 3 och ett x. Sådär.